Du är så dålig på tv-spel. Om vi skulle varit inne på samma tv-spel, då skulle jag vinna av dig lätt. Okej, jag loggar in på ditt spel. Jag fick ett supervapen. Ha, ett svärd. Puck och pinne. Jag har ett bättre vapen. Det är orättvist. Jag har ont igen. Nu ska du få stryk. Du har bara tur. Där kan du stå och veva. Yes! Nej! Nu ska du få. Glöm det. Jag är kungen av en zombie battle. Jag har bara tur. Kom hit då, eller vågar du inte? Game over. Yeah!